När jag var 13 längtade jag efter att någon skulle se och höra mig. Samtidigt kändes jag så mycket kaos i mitt inre. Jag trodde att jag var så ensam om att känna så här. De unga behöver vår stöd när de är ensamma och kämpar med olika kriser. Genom att delta i gemensamt ansvar bidrar du till att ge de unga psykosocialt stöd i skolvärlden, både i Finland och ute i världen. Tack för att du bryr dig.